se här hur vi ska ha så att vi kan se, få ett ljus på mig. Där har vi det. God morgon och välkomna till den här vloggen. Egentligen så är det fredag nu och jag sitter och redigerar den här vloggen. Men jag tänkte att vi ska börja ett lite trevligt start. Så det var väldigt hoppa inigt i första klippet. Så hej och välkommen till en ny vlogg. Jag har lagt Iduns åkerbär både på som ögonskugga blandat med lite snöflinga också från Idun. Och ja, deras åkerbär, det är en peachig, vad heter det? Peachig. Rås. Och deras sommarskugga. Alltså, nej men, jag kommer säga det i nästa vlogg också som kommer efter den här. Men alltså, jag är liksom på nytt besatt av Idun. Älskar, alltså bara tips. Ja, men, konstigt mitt linne blev så. Ja, det är fredag idag, jag börjar 12, jätteskönt, så jag ska gå på en promenad nu med Pixie medan det är lite ljust. Jag vet inte om det blir bra eller dåligt väder, sen börjar jag då klockan 12 så jag ska åka om 2 timmar ungefär. Och sen slutar jag 19 och då är det fredag, eller det är ju fredag men jag jobbar den här helgen. Och idag kommer ju Bessie-test ut, så det ska vi titta på. Välkommen till den här vloggen. Hallå, jag ser helt galen ut. Det var lite väl mycket olivmusik här. Jag har varit på Stora Ko precis. Klockan är i det 20 minuter innan jag börjar jobbet. Alltså mitt postnordpaket, nu är det andra gången som den liksom har börjat åka till Stora Ko. Det är sjukt irriterande för det är inte så jätteofta jag åker hit. Speciellt när jag liksom hellre stannar och handlar typ... antingen att Johan stannar i Norrfjärden och handlar och hämtar paket. Jag vet att man kan ändra också det där, men ibland har jag valt ett sätt och så bara hipsvips och var någon annanstans. Och jag stannar ju i Antnäs och handlar, så att på någon av de ställen är det jättebra. Men ibland kommer den hit nu för tiden och till Rosvik. Och alltså Rosvik, det är ju det värsta. Där har man ju inte vägarna förbi. Alltså det, vi snackar ju någon mil att åka i onödan ut i skogen för att hämta ett paket. Ja. Nej men så jag hämtade paket, det var en poster som jag har beställt från, är det Sofia Lind hon heter, konstnären? Gud, jag tror det i alla fall. Jag måste börja åka, jag måste skynda mig. Och då behövde jag ram, och jag vet inte om jag vill ha en vit metallram som jag har flera stycken, alla mina tavlor är såna. Jättetunna, jättefina från Clas Ohlsons. Det är de bästa ramarna. Men det fanns också en jättetunn träram, alltså typ ek. De brukar oftast vara lite tjockare, men nu när jag hittar en tunn så jag bara okej, men jag tar en av varje. Och så, ja, man lär ju köpa fler poster, så att ge. Yeah. Men så det köpte jag då. Sen hittade jag, Clas Ohlsons hade fått en friserad skärm. Det är dumt om jag sitter efter, jag borde egentligen åka iväg. Nu ska vi se. Den såg liksom rejäl ut, typ som de här hej-lamporna. Så. Nu ska vi se. Åh, så dumt av mig. Ja, ni fattar. Men nu måste jag åka till jobbet. Sen slutar jag 19 och då kommer Angelica och hämtar upp mig, så ska vi in till stan och se om vi hinner till yogan som är 19.30. Hoppas. Jag har inte varit bra på att filma. Helgen började ju fredags, slutade jobbet 5, kom hem. Johan var inte hemma för han har varit i Skellefteå med, jag menar, vi jobbet på någon grej. Så han sov där till lördag, alltså idag. Han kom hem idag. Så jag och Pixie kollade på Petter Guld och
hur heter det? Love is Blind och Pet Guld galan. Och idag städat. Och nu på kvällen så var det faktiskt att tränade överkropp. Det var lite så här blandat. Och nu håller vi på. Ni kanske hör när Johan lägger is i glas. Så ska vi ta något gott att dricka. Och håller på att göra en kräftröra. Och ska lägga på toast. Och kolla på spåret. Har vi blivit lite besatta av igen. Och gårdagens... vad heter det nu då? Men gud. Bäst i test. Jag tänkte visa. Jag fixat runt lite grann idag. Jag har bytt plats på saker i fönster. Men här. Den där filten är endast där för att Pixie ska kunna sitta utan att smutsa ner. Det där var bara för att jag ville prova tändaren. Men vi får lösa ett uttag dit bak sen. Här, ny tavla. Och den här ramen. Ni har ju kanske hört att jag har köpt ramar alltid. Eller på senaste tiden i alla fall från Clas Ohlsons. Och nu... Den här inte jag sett tidigare, men den är väldigt tunn. Och det gillar vi ju. Ekram, jättetunn. Och det är glas. Så fin. Posten är ju... Den är från Nordic Nest. Och det är den här Sofia Lind som har målat den. Och den där som jag där uppe. Fint. Här är också den här skärmen jag köpte på Clas Ohlsons. Det fanns även en lite mindre storlek. Jag tyckte den var jättefin. Loppisfyndad fot. Momos byrå. Den här är också loppisfyndad, här är H&M Home. Och här fick det bli så här då. Vad bra mackorna blev, vi glömde ju sallad. Åh, så typiskt. Jag ska äta den här innan den smälter. God morgon och välkomna till en ny vlogg. Här ritas det för fullt. Jag tror inte man ser någonting ens. Jag håller på att bestämma rutor, man vill ha lite olika. Mat i huvudet och så. Men den här har kommit upp idag. Det är inte svårt. Men vi ska bestämma måtten för den där. Ja. Och sen kapa. Och sen inser att vi har bestämt fel mat. Och så kapa om och göra. Nej. Men vi fick ju tag i rätt listor i alla fall. Johan fick vara och byta. Så nu har vi rätt size. De här är mycket tunnare eller smalare eller vad säger man. Så det är de som ska upp. Och så ska vi till stan och kanske köpa färg då. Och det blir samma färg som väggen. För att det liksom inte ska bli alldeles för liksom skarpt mot kanten. Att om vi hade målat allting vitt. Typ så. Planen. Välkomna tillbaks. Det här är det som har hänt idag och nu är klockan 5. Johan prov och sågade ju ut några bitar då. Sen får vi till stan och liksom bara gick runt och stod lugnt och kollade på grejer. Och så här, vi var och köpte färg hit också. Passade på att kolla på typ så här kakel och bara drömma lite. Och så åt vi även thai-mat där. Så klockan han blir lite grann innan vi var hemma och då gick vi på en lång promenad med Pixie ute. Och nu är vi här. Jag har redigerat lite grann och Johan är ute och kapar fler såna här. Så det blir något sånt. Gud vad stökigt vi har. Hela vägen. Och jag ska laga middag. Jag tror jag nämnde det i förra vloggen, vilket känns som att det är jättelänge sedan, men det är det inte. För... Den här har inte hunnit gå ut. Jag ska göra chorizo lasagne. Så har jag plockat fram allting man behöver. Och ja, vi ska se helt enkelt. Jag har aldrig gjort det. Så att, ja. Nu är det mycket ljud här. Men lasagnen är i ugnen och jag kände fuck it. Jag har tid att göra en till maträtt, så jag har skivat, skurit, gud vad heter det, gjort klyftor av potatis och ska krydda nu. Det här är mina go-to-kryddor till sådana potatis, chillflakes, nej gud den där ska jag absolut inte ha. Timjan och vitlök och sen salt också.
Och så ska jag göra, jag har till paket med sån där nej, det var inte salsit, men gud, jag kan inte prata. Chorizo färs, jag ska försöka köttbullar på det då. Och så får jag kanske köpa gurka imorgon så att man kan göra en tzatziki till det. Så behöver vi förhoppningsvis inte tänka på mat i alla fall på några dagar. Så det slog mig nu när jag tog upp den här, att, eller när jag började göra den här, att vi har ju ingen, vår gustängsform gick ju sönder, den här stora, bra, eller den fick en spricka så vi vågade inte lägga något i den. Så nu hade vi liksom på den här gigantiska matlådan. Så måste jag skaffa en gustängsform. Men det här ser riktigt gott ut. Synd bara att vi inte har någon sallad överhuvudtaget. Det hade varit väldigt gott med en sidosallad. Men som sagt, jag ska handla lite grann i morgon så att då får det bli gott. Nu ska de in i hunden. Här kan jag få. God morgon. Jag måste lägga mascara nu och sen ska jag ut med Pixie snabbt. Och åka till jobbet. Alltså det är plusgrader. Det bara droppar här utanför från taket. Och det är liksom inte ens februari än. Det är alltså... Ja, det är så konstigt så jag vet inte. Igår så var vi på stan då och gick runt. Och det kändes som så här april. Alltså det var så bara ingen snö någonstans. Vi brukar ju kanske inte vara så mycket av i stan ändå. Men det liksom bara kändes verkligen som att det var typ vår. Jättekonstigt. Ja. Jag ska jobba till 19. Sen ska jag, tror jag, träna. Och jag lär inte hinna till något pass men... Jag kan köra något annat. Och ja, det är det som händer idag. Välkomna till fortsättningen på den här vloggen. Alltså, igår så blåste det så sjukt mycket. Och speciellt på kvällen, på natten. Alltså, det var, alltså, jag tänkte så här, nu flyger typ taket av eller någonting. Alltså, det var galet vad det blåste. Inte idag så mycket. Alltså så här går det för mig med att ta slut på alla mina produkter. Här känner jag också knappt någonting. Men alltså den här, alltså jag kommer inte kunna vara utan micellärvatten i 2 veckor. Jag tänkte att jag ska göra en jättestor beställning på Alla hjärtans dag. För att jag antar att det är rabatter då. Alltså jag vet inte, jag la liksom på ett datum så kände så här, ja men bra datum. För att se hur långt jag klarar mig. Men ja, alltså jag tror inte att jag kommer klara mig utan micellärvatten. Det är ett som är säkert. Så att jag kommer behöva beställa typ en idag. Vi har ju på jobbet, men vi har bara den röda och jag gillar den här blåa lite mer. Och det är endast på grund av att den här har en trevlig doft. Jag tycker de funkar lika bra. Men det här gör att det känns lite fräschare på något sätt. Nu kommer jag ju se galen ut medan jag pratar här. Nej men alltså den här brunta solen älskar. Sån här kommer också bli ny av. Så sen har jag liksom typ... Alltså jag vet inte hur många produkter jag har lagt in i ett skåp som är slut. Som jag ska visa sen. När jag gör en ny beställning. Men, ja. Den här är inte slut. Den är knappt liksom påbörjad. Peace Out toner från Indie Beauty. Och den här är ju nästan som ett serum. Så att vill man köra budget serum, alltså köp den här. Stor, bra ingredienser. Alltså det är ju ansiktsvatten, men det är väldigt tjockt ansiktsvatten. Nu är du. Men väldigt tjockt ansiktsvatten. Ja, ni ska få se sen på konsistensen. Och sen så, den här börjar jag också ta slut. Den har jag ju också gillat. Mycket Indie Beauty. Alltså jag tycker Indie Beauty är... Alltså de har verkligen alltså, gått från att jag inte alls har tyckt om till att verkligen ha fått upp ögonen för dem. Ja, jag ska sitta så här nu ett tag. Jag ska ta en ny. Så. Så nu måste jag visa er ett tips. Eller, ja, jag vet inte om det är så mycket tips. Men ni har säkert sett att jag älskar att gå runt och spraya med den här. Det gör jag på ja men, tvätt som har liksom torkat färdigt. Jag sprayar på soffan, jag sprayar i hallen, jag sprayar i köket, jag sprayar på sängkläderna. Nej men alltså jag sprayar såna här hela tiden. Och såna här flaskor tar ju aldrig slut. Jag är ju dock inne på min, ja, jag vet inte. Tredje kanske av den här doften. Tyvärr verkar det som att den här doften ska försvinna.
Jag hittar den typ ingenstans förutom i mini. Eller på så här konstiga sidor. Och det gör mig lite rädd för att jag älskar den här doften. Så den här doften är det jag vill att mitt hem ska lukta. Jämt, alltid. Och så älskar jag att den står. Men jag tänker så här, jag ger en liten tid. Vi får se, den kanske kommer in igen. Det kanske är något fel på just den. Däremot har jag sett, de har liksom börjat om sig lite grann. Det här märket, så det har kommit in massa andra namn på dofterna. Och ja. Men jag har inte hittat något som jag gillar. Så jag drog hit. Och köpte två dofter som jag vet att jag gillar. Och som finns på sån här rumsspray. Allt för att liksom, oj. Lite vardagslyx i livet. Alltså det här. Ja men det känns liksom bara lite trevligare. Det är en väldigt enkel sak. Ja, men ett, att kunna ha dem så stående lite snyggt någonstans. Eller, men också att det luktar väldigt gott. God morgon från mig och Pixan. Vi ska på promenad, Johan också. Men alltså det blåser så mycket igen. Igår var det lite lugnare. Jäsp på dig. Och nu blåser det igen mycket. Men jag kan bara visa här. Vi la den här spegeln hit igår. Eftersom att vi har tagit den här bubbliga till köket. Och då passar jag på att lägga en liten bricka med trevliga saker. Tändstickor. Till ett ljus. Nu måste jag diska dem lite. Sån här. Alltså, nej men gud, jag är besatt. Och speciellt nu när jag har med nya dofterna. Så jag springer runt och sprayar hela tiden. Jag vill bara att man kommer in och att det luktar gott. Och sen de här som jag tänkt beställa refiller av. Och lägga till gårdshuset. Men den här doften är slut på hemsidan. Däremot har jag sett dem i butik. Att vi ska ha ganska många som man kanske måste vara. Inte pyta någon dag. Köpa. Får se om vi orkar. Men alltså ja, det är soligt. Nu ser ni såklart inte, men alltså det blåste förbi så mycket nyss. Ja, vi ska klä på oss. Okej. Okay. Jag har nog stängt ut tidigare igår. Vi är tillbaka på promenaden nu förresten. Det blir en ganska lång promenad. Soligt. Det blåser typ varmt, men det blåste. Ja, de stängde tidigare igår för att jag var fredag. Så det missade vi och vi har inga fler listor. Så jag tänker att jag gör det jag kan med det vi har. Så jag ska kvista och grunda. Och så måla. Här. Porträtt. Och sen om vi hinner idag så kanske jag måla vitt också. Och då tänker jag att allting blir vitt. Ångrar vi oss, ja då har vi ju den här färgen. Så vi kan måla in i samma färg som väggen. Men just nu känns det vitt ändå bra. Och jag ska försöka måla hinnan där också. I alla fall med som en kvistgrund först och sen ser vi om det ska bli vit eller som väggfärgen. Det är planen. Och där var vi tillbaks. Samma plats som starten av den här vloggen. Men tack så jättemycket för att ni kollade. Jag hoppas ni gillar det här. Glöm inte att kommentera någonting snällt eller roligt. Eller hör av er till mig eller något. Okej, tack så jättemycket. Ha det bra. Hej då. Trevlig helg.